Den här låten börjar med ett syntriff. I femte takten kommer övriga instrument in och gör en markering som låter så här. 1, 2, 3, 4. Om du lyssnar på skivan så hör du att samma rytm kommer tillbaka i mellanspelet. I introts nionde takt kommer kompet igång och då kör vi ett pumpkomp på åttondelar. Så här låter de fyra takter som går om och om igen i princip hela låten igenom. 1, 2, 3, 4. Så här låter tredje och fjärde takten i det kompet långsamt. 1, 2, 3, 4. På skivan spelar inte gitarren i verserna. Lyssna igenom hela låten och markera var du ska spela och var du har paus. I bryggan kommer ett helt annat komp. Först ett långt A-moll och sedan en liten gitarrslinga. Om slingan är för svår kan du spela korden i samma rytm som slingan. Så här ser det ut långsamt. 1, 2, 3, 4. Slingans toner hittar du i boken med både tabulatur och noter. Nu får du se det en gång till i vänster hand långsamt. 1, 2, 3, 4.